låt oss inte förvänta oss några öppna kranar eller superhärliga tider till våren, men bit för bit. Och jag tänker att det finns något sunt i det. Det finns fortfarande branscher och bolag som har omställning att göra och som kommer ha det tufft. På individnivå och på enskilt bolagsnivå så finns det många saker man måste ta sig igenom. Men jag skulle säga att på ett mer övergripande plan så finns det mycket som talar för positiva saker framåt. De senaste 3 åren har varit en perfekt storm för fastighetsbolagen. Först pandemi och hybridarbetets genombrott och därefter inflations- och räntechocker. Öresundsbaserade Wihlborgs har dock lyckats ta sig igenom de 3 svåra åren utan några större skråmor. Tvärtom har bolaget lyckats växa och nettouthyrningen har varit positiv 42 kvartal i rad. EFN frågade vd Ulrika Hallengren hur detta varit möjligt. Dels är vi förstås på en plats där det finns affärer att göra. Så det är en grundläggande faktor. Att hela tiden ha en attraktiv produkt och att vara väldigt nära den marknad du är ger dig också förutsättningar för att göra mer affärer. Vi har tagit ett bett på att bygga uthållighet genom att vara stora på de marknader där vi har valt att vara. Och det tror jag också faktiskt har varit ett gott ställningstagande för de här tiderna. Är det den viktigaste skillnaden gentemot hur många andra har jobbat då? För många har ju haft det tufft här. Många har haft det tufft. Sen ska vi lägga till att Öresundsregionen klarade sig lite bättre än andra storstadsregioner under pandemin. Kanske var det för att man hade lite högre närvaro och man kunde jobba lite mer tillsammans. Inte så långa pendlingstider, inte lika stort beroende av kollektivtrafik. Den motståndskraften har liksom hängt i en del. Men rent generellt att hela tiden jobba med de platser där du är och att välja de bästa platserna och att kunna fortsätta investera i de platserna så att de bibehåller och utvecklar sin attraktivitet. Det tillsammans med en möjlighet att vara flexibel när hyresgästerna har förändrade behov. Någon vill öka, någon vill minska inom samma område, vi kan pussla runt. Vi lägger jättemycket kraft på att hitta de här lösningarna. Då måste du ha ett stort bestånd, du måste ha nära relation till de här hyresgästerna och måste se de här behoven. Enligt en fastighetsrapport som kom från Handelsbanken tidigare i höst så syns en ljusning på fastighetsmarknaden. Bland annat driven av den allmänna konjunkturuppgången. Den bilden bekräftas av Wihlborgs. Om man läser er senaste kvartalsrapport, ni ger exempel på konjunkturindikationer som att folk parkerar mer, arkitekterna är mer upptagna. Är det sånt ni tittar på för att ta reda på vart det är på väg? Det är ganska bra parametrar. Ju mer man rör sig i staden, ju mer man liksom parkerar till exempel, är ju en sån indikator på att här kommer en rörelse. Det kanske inte syns i förändrade handelsmönster riktigt än, men vi ser det direkt i den typen av parametrar. Arkitekterna är en väldigt bra indikator. När de får mer, de ligger ju tidigt i faser. Och när folk vågar investera i nya idéer, men då vet man att då är det också någonting på gång. Så att det är ett bra exempel. Om det nu är på väg att vända, vilket många tror ju, hur är ni positionerade då? Har ni lyckats stärka er position under de här tuffa åren? Ja, men det har vi gjort. Vi fattade faktiskt beslut när vi gick in i de här tuffa tiderna över alla bromsade in, men vissa var tvungna att bromsa och andra bromsar för att oron sprider sig. Och då bestämde vi oss för att vi ska fortsätta hålla gas. Vi satte faktiskt upp en strategi som vi kallar Wihlborgs whole shot. När vi går ur den här krisen då ska vi vara bättre positionerade än någon annan egentligen. Och det har ni lyckats med? Alltså, man ska inte säga att vi är bättre positionerade än någon annan, men vi har verkligen hållit i vår idé om att fortsätta hålla gas där vi kan. Vi har fortsatt investera. Vi investerade mer än någonsin 2024. Vi ligger fortfarande väldigt bra till för 2025. Över 2 miljarder so far i år. Och det är klart att när du investerar på goda platser, då hjälper det också till att, som jag sa tidigare, utveckla attraktivitet. Och det behövs. Man ser inte alltid den utarmningen som kan ske i en fastighet eller i ett område om du inte liksom hela tiden är där och boostar det hela. Men när den kommer, då är den väldigt svår att vända.
Så kan du underhålla grejer och liksom höja kvaliteten löpande, så har du en bra grej i det. Apropå kärnområden då, kontorsfastigheter i Malmö, det får man väl säga är någon slags kärnverksamhet för Wihlborgs. Där har ni en vakansgrad på 8% idag. Vad säger du om den? Ja, men den är ju högre än när det var som allra bäst. Totalt sett så har vi ungefär 3% högre vakans idag än när det var som bäst. Det är i ett historiskt perspektiv inte några alarmerande nivåer alls, men det är klart att vi hellre har högre beläggningsgrad än som det är idag. Men det är också bra att vi är redo med produkter när vändningen kommer, när efterfrågan finns där till ännu lite större grad än idag. Det som framförallt har tappat liksom, i både liksom ökade vakanser men också minskat värde är ju sämre områden. Så har du sämre områden, sämre kvalitet, då kommer den resan vara tuffare framåt. Man frågar väldigt mycket om, förstås som alltid, platsen, men också att det ska vara rätt kvalitet på grejerna. Men just det här med kontor då. Pandemin fick ju oss att jobba på andra sätt, vi som sitter på kontor, mer remote-arbete och sånt. Jag antar att ni har liksom örat mot rälsen här. Hur kommer vi att jobba i framtiden? Ja, men olika kunder väljer förstås olika lösningar för det. Och det hybrida arbetssättet och mer flexibilitet för medarbetare är ju faktorer som är här för att stanna. Däremot så idag lägger man mycket kraft på att få tillbaka människor till sina gemensamma arbetsställen. Det ger någonting annat när du faktiskt är i den dynamiken och träffas. Du blir effektivare och mer produktiv. Det kanske inte kommer vara den fulla arbetstiden, men den absolut största delen. I Danmark är man ju lite mer tydlig. Där beordrar man folk att gå tillbaka till jobbet, och så var det bra med det. Och i Sverige så försöker man jobba mer med, liksom, man pratar mycket om att locka folk tillbaka och så. Och det innebär att man måste lägga till kvaliteter så att folk också påminns om vad är det där kittet som gör oss till oss. Att jobba vidare med kulturen i bolagen. Många hyresgäster som upplever problematik med det idag, att man har kommit ifrån varandra, att man inte är lika sammansvetsat som bolag. Men vad kokar det här ner till framåt då? Mindre yta men kanske en högre förädlingsgrad för den yta som man hyr ut? Absolut en högre förädlingsgrad, men vi har nästan passerat den tiden när man framförallt jobbade med att lägga till gemensamhetsytor och kreativa zoner. Och nu går vi snarare in i en nästa fas där man inser att man måste också lägga till ytor för fokuserat och enskilt arbete. Bisarrt att du inte kan göra ditt arbete i lugn och ro på din arbetsplats, utan medarbetare upplever att de måste vara någon annanstans när de ska jobba. Så idag så ser vi faktiskt en trend mot att lägga till mer enskilda rum, mer ytor för enskilt arbete. Med kriserna till följd av pandemin och inflations- och räntechockerna avvärjda är frågan nu vilka nya utmaningar och kriser som väntar runt hörnet. Utmaningar finns alltid massor. Att fånga in olika sorters omställning i tid så att du kan liksom hela tiden vara en del i den processen är avgörande. Så att du inte hamnar i bakkant och måste liksom ta till väldigt drastiska beslut. Den allra största förändringen som jag ser över tid är att försöka ringa in vilka typer av branscher, vilka typer av kunder är det som kommer vara framgångsrika framåt. Och vilka typer av arbetsuppgifter är det som vi kommer se mindre av, vilka branscher är det som kommer vara utsatta, vilka typer av jobb kommer inte finnas kvar i en framtid. Så att vi investerar i den typen av kunder som vi tror också har en framtid. Och det är? Ja, det är det som vi ska ta reda på. Nej, men där måste du hela tiden vara med i det. Vi måste se till att de produkter vi tar fram är flexibla och passar många olika sorters branscher. Men vi måste också vara måna om att även om du tecknar ett långt, fantastiskt avtal med en hyresgäst som inte har ekonomisk bärkraft om 10 år, då var det där avtalet kanske inte så mycket värt. Så att vara nära utvecklingen inom många olika branscher är ju viktigt för oss. Mm. En annan fråga, om man tittar på ägarbilden i Wihlborgs, så har ni er största ägare i Backahill, familjen Paulsson, med 11% av aktierna idag.
Hur viktigt är det för Wihlborgs att det förblir så? Och jag frågar då bland annat eftersom Backahill blev omsprungna tidigare år som största ägare i Fabege. Hur ser du på, är det något du ligger sömnlös över? Nej, det ligger inte sömnlös över. Men däremot så det är klart att det har en betydelse för oss att ha en tydlig ägare. Och inte minst utifrån den historik som Erik och hans familj står för. Hur har man drivit affärer, vilken framåtanda, den här entreprenöriella kraften men också ansvarstagandet. Det har väldigt stor betydelse för mig, för det skapar också en kultur i bolaget som jag är väldigt stolt över och som jag tycker ger oss stor affärsnytta. Sen rent generellt, stabilitet, oavsett om det är ägande eller om det är hur du driver affären eller din marknadsposition. Stabilitet ger mod och kraft att faktiskt våga göra andra saker. Så på det sättet så har ju också ett stabilt ägandeskap en påverkan på vilka resultat du kan uppnå.